Ta fram fotbollarna! Woo! Tänker tillbaka vid fotbollssession, så tolvåriga vid fotbollsskol. Jag fick intuitioner, jag skulle gå som skönt och tänka och tänka på. Bomba och springa och bara slå. Och tänkt långa bollar, långa bollar på Bengt. Bengt, han var på längs kall. En liten bolla till vänster halv. Jag tänkte på den här, men som det är mögn. Jag har tänkt ändå, som man har tänkt. Jag måste springa, det ska inte långa bollar, långa bollar, långa bollar på Bengt. Långa bollar, långa bollar, långa bollar på Bengt. Ja! Bevåning, vem tror ni att jag ser? Jo, Bengt, tränare nu på över år. Och Bengt, ja, Bengt junior. Det var jag i min hand. Långa bollar på Bengt. Långa bollar, långa bollar, långa bollar på Bengt. Långa bollar, långa bollar, långa bollar på Bengt. Åh, oh, långa bollar, långa bollar, långa bollar på Bengt. Ja, långa bollar, långa bollar, långa bollar på Bengt. Bent.